Kapten Katt är en lila katt med sjörövarkläder som älskar krönkor. Grönkålspojken är lite lätt grön i hyn och han kokar alltid grönkål hemma och bär därför med sig en underbar doft. Hamsten Gunnel bor i en låda jämte Kapten Katts säng. Hunden Bruno är granne till Kapten Katt och sprider skräck i kvarteret. I förra avsnittet lurade Kapten Katt hunden Bruno in i hundfångarens bil. Kapten Katt ligger och sover i sin säng och vaknar av doften utav grönkål. Han tittar yrvaket upp. Hej Kapten Katt. Det är bara grönkålspojken. Tänker Kapten Katt och försöker somna om. Det verkar som vi har lite problem. Säger grönkålspojken. Kapten Katt tittar upp. Jaså, vad är det då som är på tok? Och varför går det så konstigt? Det är just det som är problemet. Bruno är tillbaka. Han övermannade hundvakten och band fast honom på en buss som skulle till Madagaskar. Och nu har han gjort kalsongryck på alla i kvarteret, inklusive mig. Varför slickar du på mitt ben, Kapten Katt? Oj, ursäkta. Du luktar så gott och jag har inte ätit någon frukost ännu. Nåväl, ta nu hand om Bruno. Nej. Jag har ändå ingen kalsonger, så Bruno kan inte göra mig något. Men kom ut så får du se, det är fruktansvärt. Nåväl, säger Kapten Katt och följer med ut. Väl ute på gatan ser han en massa folk ligga i rännstenen. Det är fruktansvärt! Ska du hjälpa oss? Nej. Va? Ja, men jag bryr mig väl inte. Vad var det där? Gunnel ligger kvinnande i sin låda. Det var Bruno! Gunnel! Kapten Katt tar på sig sina sköröva kläder. Let's rock! I'll get him! A man, is it the power in his hands? Is it his quest for glory? Han går ut genom den öde stan. Inte ens godisfabriken är igång. Alla arbetarna ligger på marken. Now you're a man! A man, man, man! Now you're a man! A man, man, man! A man, man, man! You are now a man! You're a man! Plötsligt ser han Bruno. Bruno förföljer en gammal gubbe och ska just köra ett kalsongryck när Kapten Katt hoppar fram. Fy på dig Bruno! Bruno hoppar snabbt fram och försöker ta ett kalsongryck på Kapten Katt. Ha! Sjöröver, jag har inga kalsonger. Men du är ändå så dålig på kalsongryck. Är det inte alls det? Det finns inte någon som jag inte kan ta kalsongryck på. Du kan i alla fall inte göra på dig själv. Det kan jag lova dig. Jag ska minsann visa dig. Säger Bruno och tar ett ordentligt tag i sina kalsonger och drar till med all sin kraft. Bruno ligger avsvimmad på marken. Bruno är ute ur räkningen för den här gången. Det tvingar Bruno att äta grönkål. Och eftersom grönkål är så gott så blir Bruno snäll. Bruno börjar älska grönkål och nu har grönkålspojken fullt jobb att koka grönkål till både Kapten Katt och Bruno.
Så nu är alla lyckliga utom grönkålspojken som måste arbeta dag och natt för att göra grönkål åt Kapten Katt och Bruno. Håja, ja, den där Kapten Katt är en riktig finurligen. Hans röst spelas av Olle Andreasson, hunden Bruno och hamsten Gunnel spelas av Niklas Otenlöf. Och grönkålspojken spelas av Jens Lundgren. Berättarrösten spelas av Marcus Johansson. Själv heter jag Andreas Larsson. Mm.